vad ska vi göra, Milo? Vi ska träna. Det blir skoj. Nej! Träna, ja. Ja. Nej, vad är klockan? 9:30. Och planen är att när vi kommer till Alingsås så ska vi starta träningen. Och så ska vi förhoppningsvis hålla igång i princip hela dagen fram tills klockan är, ja, vad blir det? Efter 6 ikväll i alla fall, för då har vi våran... Då är parkourkursen, jag håller i slut. Den är från 5 till 6. Så det blir väl några timmar då, förhoppningsvis. Så som du ser så har vi packat med vagn och mat och rubbet, iPad, you name it. And now we are here. Här, Milo. Framme, Milos. Framme. Framme. Vi är framme, Milos. Här kan vi träna. Titta! Vi är framme. Jag ska byta om det första jag gör. Han får upp mina... Är du redo, Milo, att träna? Vi ska träna, Milos. Titta! Pappa är klantig. Pappa måste byta byxor. Booty for the car! Nu är du, Milos. And he's off. He's off to the races. Milos. Sick, ja. Åh, duktig! Ska vi göra en till, klättra? Han är rädd motorljud. Av någon anledning. Jag tycker inte bära hela träningen om du tror det. Vad ska vi göra? Nej. Ska vi åka hem? Nej. Nej. Ska du klättra där? Nej. Ska du ha stryk? Nej. Ja! Nej! Milos! Nu är vi framme i parkourparken ju. Hur går det? Trött. Ja. Det är gott. Vi har inte ens börjat och vi är redan trötta. Var det gott med vindruva, Milo? Oj, det är gott. Yeah. Kass. Oj, kass. Räckligt. Fick. Men kass. Nej, det var bra, Milos. Men kass. Hur går det? Är vi kassa idag? Ja, jag är jättetrött just nu först från det. Det är bra. Det är bara 7 timmar kvar på dagen så att det blir väl. Ja, yeah. Då ska jag se om jag kan förklara detta. Detta är en line jag vill göra till våran edit. Att jag kommer här så. Och så kompressar jag den svarta fina här. Och sen ska jag göra en plyo upp på boxen där borta. Jag har börjat värma upp lite. Fyra. Ska du titta på paddan? Men ska du titta på paddan får du sitta i vagnen, kom. Varenda gång så krånglar paddan när man ska ha internetdela, det är man så förbannad. Commentator's curse, det funkar med en gång. Så. En nöjd kille. Och därmed en nöjd pappa. Sick bro. Jag tänkte samma så vi gör den.
You jump. Almost. Far out. Running stride is easy. Got this, bro. 3, 2, 1. What happened? Felt like my runner was a good. Okay. I want this plyo. Tell me why. Why can't I do this f***ing stride? I want to walk the footsteps, fly you free. I have bird ankles. Badass. Anytime, bro. Varför? Yeah, why? Tell me why! What happened? Vad hände? Mina pensionärsvader förrådde mig. Eller så var det mina pensionärshöfter som inte är rörliga nog. Eller så är det bara att jag är kass. Pannkaka till Milo, det är standard. Och sen typ lins gryta i race med bönor och sånt. Ta Milo och under tiden som han ska ligga i vagnen och sova, då ska vi gå till affären och köpa någon god dricka. Energidricka. Ja, du ska ha energidricka. Jag är ett gott föredöme för barnen. Jag dricker typ aldrig energidricka, men nu vill jag ha Celsius med päron om det finns. Det är gott. Hej då, Milo. Nej. Hållna på sig. Milo, du ska nana. Nej. Jag sover nu, Milo. Nej. Jo. Titti. Hej, ankan. Jag vet att det inte är ankor, men jag vill bara förtydliga det. Hållna på sig. Milo. Right, so behind me, guys, we have a bit of a gap, a foot gap. That is what I'm thinking right now. It feels a bit sketchy for me. I'm feeling sore, and that's probably what's making me from doing this flip pre. I do have a height advantage from that side, which I'm planning to flipping to the lower block. Also, the blocks are slightly slippery, but that's not a problem. I think it's just the commitment and the mentality. Come on, Zab. Come on, bro. This is gnarly side pre. Därifrån dit. Yes. How are you guys? The win. No! Oh! Oh! Oh!
Vet du vart vi ska åka? Vi ska åka till Volt. Det är skoj. Det är skoj. Det kan man hoppas du smärta. Det tycker du är roligt. Det är skoj. Oj, förlåt. Och då kanske man kan få dricka Festis. Gillar du Festis? Gott. Så. Ja, var är vi, Milo? Vi är framme. Vi är på Voltflip nu. Ja, vi är på Voltflip, Milos. Yes. Yes! Ja, Milo. Och vad händer då, Milo? Vad har du gjort? Vad har du gjort? Du har bajsat! Vi får byta blöjan med en gång. Det ska vi göra. Se snart. Sexy pedestrian. Milo vill också ha halvnaken till. Milo, spring! Klättra! Och trix! Klättra, Milo! Yes! Nej, en till, en till! Nej, Milo kan! En till! Nej, en till, en till! Yes! Cartwheel! Kom och spring, klättra! Kass! Ah! Åh! Mål! Sparka bollen! Yes! I know. Har du testat den då? Den är ju läskigast helt klart. Den gör. Jag önskar att det var ett skämt dock. Ja, men det var bra. Eftersom vi har special. Nej, det var inte kul. Ja, du är kast på action med tjejer. Är vi överens om. Har kränkt du blev. Vadå? Kast på? Filmar du nu? Ja. Nej, men! Eftersom vi har special guest Filip här idag så har han en challenge till mig och det var vad... Vad heter det? Level 5 muscle up climb up. Du ska göra muscle up från muscle up position eller från climb up position hela vägen upp och landa med fötterna uppe på kanten. Utan att sätta i en rörelse. I en rörelse, det låter spännande. Precis. Först jag försöker. Det får man inte. Nej. Där ja, exakt. Jag ska hämta mina skor. Men jag tror jag kanske är klar det. Vad säger du då? Nej men, vi ska träna gymnastiken sen. Hur går det, Milos? Ska du klättra? Vem kan klättra där? Där. Nej. Vad ska du göra? Nej. Vad ska du göra? Klättra då. Och titta. Yes. Yes, sick. Ja, det var fan jobbigt. Jag såg det på Instagram nämligen. Men jag visste inte att det var en grej, men climb up med en rörelse, det var tufft alltså. Färdiga och spring. Yes. Oj. Och spring. Var är pappa, Milo? Milo styr. Kom. Klättra. Spring. Nu går det. Milo, du får akta. Pappa kommer rutschkana. Ja, jag åker hela vägen upp. Han är feg. Jag vill inte bränna mig. Wee! Sick! Hej Milo! Spring allt vad du kan och nudda den! Här Milo, ta den! Ta den! Wow! Ja! Grymt! Sick Milo! Sick! Sick! Nej, du är inte kass. Sick! Bra! Nej, ja. Vi tackar Filip för
faderskapet. Motivation. Han får nu ta han hem. Träna honom i 4 veckor. Du är uppenbarligen bättre tränare än mig. Kommer han tillbaka som ninja sen, eller nu då? Milo, jag som är Filip. Filip har tight skärt. Wow! Grymt! Grymt, ja. Spring Milo! Ta det repet! Yeah! Ska jag komma ner till Milo då? Ska jag åka? Whee! Då är vi två. Jag är kass. Sa han Filip kass. Han sa du är kass. Oj, oj, oj. Det var länge sedan man städade den här. Sick. Sick, vad jag gled, sick. Till skillnad från sin far så hade han koll på omgivningen. Fan så var ont du gjorde när jag slog i huvudet i den där. Ja, du, den är... Alltså i nacken gjorde du ont mest. Ja. Yeah, sit! Ja, flips då! 1, 2, 3! What the f***? Sick, Filip! Sick! Grymt, Filip! Klättra! Yes! Sitt Milo! Och hopp! Yes, grymt! What the f***? Vad gjorde han Milos? Grymt Filip! Tack! Så här då Milo, är du med? Kolla på mig, kolla på mig, är du med? Grymt Filip! Där kommer Sebastian inte bli glad när han ser sen. Ortenunge. Jag var snabbare Milo. Men du var snabb. Din lilla tjuv Milo. Du kan få ta den bollen annars. Eller så tar jag den. Ja, ska du också köra? Oh. Hur går det för dig på dashtrain? First time doing swing sides in a while. Sick. Gymnastik, Milo? Nej. Vadå nej? Och du kanske vill äta lite pannkaka? Hur länge har vi hållit på? Nu är det 4. 6 timmar av och till. Och så får man ju inte räkna när vi har haft lunch och sånt här visserligen. Nej, man har ju inte tränat konstant visserligen. Man tar ju pauser regelbundet och lallar runt. Träna annanstans, ja. Du måste torka din mun, så jag ju nu väldigt tydligt i ljuset. Hej. Du, skulle du vilja ha en pannkaka? Milo hus. Titta. Pannkaka! Åh, det är ju gott. Det är gott. Pannkaka. Det är pannkaka. Ah, f***. Jag vet inte, jag suger bara på rulla antagligen. Sen hade man ju behövt att tvätta hans händer från början i och för sig. Nu som är Lars, nu är vi på gymnastiken. What?
eller hur? Och så kommer det komma massa barn hit som ska ha kurs. Ja, kan du springa? Klara? Färdiga? Puss, spring! Yes, spring! Spring Milo! Och hopp! Ska du akta den? Nu kan du springa. Jag är duktig vad du kan. Ska den bort? Nej. En till. Titta. Så. Så. Och klättra. Så. Och ner. Så. Bra Milos! Om man ska bli så bra som möjligt på operation, så gäller det att träna verkligt så möjligt. Händerna på kanten och så drar han sig upp. Nej. Gör ni så på en vägg så får ni inte ont. Nej. Titta!